Hej allihopa, Hamilton Swede här med ännu en unboxing från Arcade Block, även kallat för Nerd Block. Detta blir den sjätte unboxingen jag gör och vi hoppar väl direkt på det med en gång istället för att babbla iväg om allt annat menlöst. Jag ber om ursäkt för ljudet för den senaste unboxingen, det lät väldigt konstigt. Det hände någonting med mikrofonen där tror jag. Jag hoppas det blir bättre ljud denna gång. Vi ska se vad vi får för någonting här. Oj! Oj! Som vanligt börjar vi med smått och gott först. Bara till det bästa till sist. Här har vi någonting. Och det är en patch. Kommer när man limmar fast något på jeansjackor förra tiden. Sånt. Street Fighter 5 tyg patch som värms upp, smälts fast på någonting. Jag har testat spelet ännu så jag vet inte om det är någonting jag känner att jag har rätt att ha på mig. Sen har vi Okej, Block Casino Cards. En kortlek. Utformad som en gammal Gameboy. Jag tror inte jag öppnar den för jag vet inte. Det var skitsamma, vi öppnar den gör vi. Vi vet inte vad det är för motivkorten. Jag brukar inte spela så mycket kort. Min sambo däremot, hon gillar kortspel. Tycker jag vet mycket om det. Den som var lite rolig att trycka på i vår gest är Jokern. Det är hunden från Duck Hunt. Annars är det Esset, ut så. Zelda Rupee. Sen är det... Jaha, det är de klädda korten som det är något tryck på. Sen behöver vi ha Zelda på dem där. Men sen annars de vanliga siffrorna ser ut så här. Det kan bli lite svårt att veta vilka som är spade, vad som är S. Jag menar spade, hjärte, rut eller klöver. Men... Vi ska se om vi kan spela kort med det här någon gång. Om inte annars så kanske min sambo kan det. Så vi går vidare. Trevligt. Så har jag fått en Pirate Cats in Space. Det är någonting jag vet inte riktigt vad det är. Rätt tjock är det. Så vi tar och öppnar. Det är ett anteckningsblock. Så är det. Om man ska spela. Eller bara gå och handla. Någonstans. Släng. Sen är det svaret. Reklam. Oj, här har vi någonting. Det här var att visa för det är något kod på den och det är något i plastkort som är liknande kreditkort. Gör det och tycker ska man skapa in någonting. Tyvärr är det vissa som skänker på den här eller någonting, men som sagt jag gillar det så mycket själv så tyvärr jag håller det själv. G2A, hur kommer det? 3 USD, 5 digital postage från. I alla fall någonting till, nördblock i alla fall. Jag ska logga in där, slå in koden. Vi går vidare i lådan. Och, den här var snygg. Space Invaders. Sparbössa.
i plåt. Inte vi på så mycket mynt nu i tiden när vi allting betalas med plastkort eller Swish. Men den ska definitivt upp någonstans. Och så har jag tänkt här, vad är det? Mycket inplast också. Åh, give me a fucking break. Den här gillar jag. Last of Us. Plastfigurer. Vi öppnar dem. Och ser hur de ser ut. Åh, det här gillar jag. Det här. Official license product. Ni kanske nu hör ett oljud bakom mig. Det är... Får vi tyvärr stå ut med, de håller på att skotta utanför, det har varit nästan av en snöstorm idag där vi bor. Så jag kunde inte vänta hur länge som helst, jag tänkte jag skulle vänta han är färdig där ute, men han har hållit på, jag vet inte hur länge, men så ni får stå ut med det. Och så här ser de ut. Me like a lot. Så de ska in i glaskåpet som är på den sidan, som är riktigt full med figurer just nu. Och någon gång kanske ska ta och visa vad som finns i glaskåpet som jag har nämnt några gånger. Och sist som vanligt så avslutar vi med en t-shirt. Okej. Jag brukar för det mesta ha t-shirts, spela, ha spelat och sånt. Och det här spelet kom ut ganska nyligen. Jag testade, men jag är sugen att testa det. Just Cause 3. Det är ett cool design på den. Så. Och det... Det var allt för denna gången och detta var den tredje och sista. Var det. Jag går fortfarande en take på om jag ska fortsätta prenumerera på de här K-block. Och när man får de här sån här grejer så blir man definitivt sugen på att fortsätta. Så, men vi märker av om det kommer upp med fler sådana här vid filmklipp. Så nästa gång, jag ska komma upp lite mer på Twitch än vad jag har varit på sistone och det ber jag mig ursäkt för. Det har varit så mycket annat som har kommit upp. Men så... Ska du gå in där så sök på Hamilton Swede, Hamilton Swede. Jag tror det är hopsatt, jag har inte märkt vad det heter på sidan. Men i alla fall, Hamilton Swede, bara sök någonstans där så jag hittar mig. Torligen, förhoppningsvis. Så till nästa gång så ta hand om er och kom online. Hej då.